inte frustrerad för att vi aldrig får något att säga till om. Och nu är det barnfamiljer som kommer i kläm, säger katten i netsen av alla undersköterskor i Trollhättan. Statsen känns som har fått nog. Det är en upprörd yrkesgrupp som känner sig ignorerad av de som tar besluten. Vi är bara spelbrickor på ett schackbräde. Vi är brickor i ett spel. Förändringen ska spara pengar. Personalen som en månad efter det drastiska beskedet ska börja jobba på sina nya tider. Står med händerna fulla av frågor men inga svar. Det är en upprörd yrkesgrupp som känner sig förändringen ska spara pengar. Personalen som en månad efter det drastiska beskedet ska börja jobba på sina nya tider. Står med händerna fulla av frågor men inga svar. Det är en upprörd yrkesgrupp som känner sig ignorerad av de som tar besluten. Vi är bara spelbrickor på ett schackbräde. Vi är brickor i ett spel. Vill ni till äldreomsorg i Trollhättan och personalkostnaderna är högre här än i andra kommuner som utför samma arbete, säger Jane Johansson, chef över omsorgsförvaltningen i kommunen. Förändringen ska spara pengar. Förändringen ska spara pengar. Förändringen ska spara pengar. Det är en upp-